Gustav Ljunggren var son till Katarina Sofia och stadskommunisten, medicinedoktorn och filosofiemajisten Anton Magnus Ljunggren. Men fadern dog när Gustav var ung och han kom att tillbringa sina studier i Lund under knappa ekonomiska villkor. Han kämpade dock kort och blev filosofiemajister 1844 och blev så småningom professor i estetik samt litteratur och konsthistoria vid Lunds universitet. Under flera omgångar var han också universitetsrektor. Han gifte sig 1857 med friherrinnan Adelaide Ehrensvärd. Ljunggren innehade utöver sin professur en mängd förtroendeuppdrag och var bland annat stadsfullmäktiges ordförande i Lund och en tid ordförande i Malmöhus läns landsting. Han var även inspektör för Skånska nationen, ordförande för Akademiska föreningen samt åldersman i Sankt Knuts gille i Lund och kulturens ordförande. Dessutom var Gustav Ljunggren ledamot av Kungliga Vetenskapsakademien.